Grattis, ni har klarat dagens uppdrag. Woho! Yes! Härligt! Kom upp nu då, nu kommer Tony här. Fin. Är det Tony som... Det är Tony som kommer här. Ta krokon då. Ja, han får ligga. Krokon får ligga. Är det de som kommer där ute? Han var det. Åh, oh, nu fan är det de. Jo, det är de. Fan. Ja, hej!